Hej, jag heter Jytte Guteland och är Europaparlamentariker och socialdemokrat. Jag tycker att det är jätteroligt att vara med er, även om det är genom en video. Här i Europaparlamentet så arbetar jag i miljöutskottet och är verksam inte minst inför klimattoppmötet som kommer vara i december i år. Jag fick ta del av Växjödeklarationen och jag blev väldigt imponerad. Jag ser ett föredömligt initiativ för att lyfta en progressiv, framtidsinriktad miljöpolitik. Att ansluta sig till 100% fossilbränslefritt, det tycker jag är ambitiöst och jag tycker det är ett ställningstagande som kan lyfta andra kommuner, länder och i slutändan hela EU för en långsiktig, ambitiös klimatpolitik. Växjö kan bli ett nationellt exempel som sprider positivt runt om i kommunerna, men jag tror också att Växjö kan bli ett positivt exempel i EU och att den här deklarationen kan få fler av Europas kommuner att ansluta sig till målet om fossilbränslefritt i framtiden. Det råder ingen som helst tvekan om att satsningar på förnybar energi är avgörande för samhällets försörjning. Och jag tycker det är viktigt att poängtera det, möjligheterna med omställningen. För en hållbar omställning handlar inte bara om att ta ett solidariskt ansvar för framtida generationer, utan det handlar också om att långsiktigt värna jobb, konkurrenskraft och ekonomi. Så ett av de viktiga målen i Växjödeklarationen, det tycker jag ska vara, och jag har förstått att det är det också, att pressa EU-kommissionen åt bindande klimatmål för hela unionen. Och vi socialdemokrater i Europaparlamentet, vi tog faktiskt strid för det här under förra mandatperioden. Och jag lovar att vi kommer fortsatt att bevaka det och verka för att målen blir ambitiösa och bindande. Och kom ihåg klimattoppmötet i Paris i slutet av året. Nu har vi energi att tillsammans driva på utvecklingen, för vi har en målsättning att bli en förebild för världen i Paris i december. Tillsammans så tror jag också att ni i Växjö, vi i Europaparlamentet kan uppmana Sverige att ta ett starkt ledarskap för vägen mot ett hållbart samhälle. Regeringen vill, det vet jag, men de bör också aktivt jobba för att Sverige ska bli den första fossilbränslefria nationen i framtiden. Och för att vi ska ställa om för en grönare värld och lösa klimatutmaningarna så krävs det en politisk handling nu och inte imorgon. Och jag tycker att ni visar det. Så jag hoppas ni får stor framgång, att media lyfter fram er. Jag lovar att göra vad jag kan för att berätta om Växjömodellen. Och jag blev oerhört glad och stolt att få tala till er här idag. Och jag hoppas verkligen att ni ska bli både nationellt och europeiskt exempel. Så kanske, jag hoppas det, att ni ska komma hit så att jag kan få visa upp er modell och vara lite mallig jag också. Tack för ordet och jag önskar er stor lycka.